Välkomna damer och herrar. Vad vi har framför oss är en kniv. Och två såna här. Såna där, ja. Liskigt. Det är ju klart att vi ska göra det här. Ja, jag känner att alla gör det. Vi vill testa, det ser roligt ut. Precis. Så att vi ska ta en 1000 degrees glowing knife och kutta upp en funke. Yeah, ja. Ni vet säkert hur det funkar, så därför kör vi igång. Vi kör igång, helt enkelt. Det vi tänkte börja med är en vattenmelon. Jag har inte sett någon annan gjort det på vattenmelon, så det här kan bli väldigt intressant. Den var söt och liten. Väldigt gullig och liten. Så nu ska vi alltså flamma på den här kniven så den blir 1000 grader, eller röd. Jag tror vi kan göra det. Ja, den börjar bli röd ju, det går snabbt. Vad röd och fin den blir. Jävlar, tänk om den här sprängs alltså. Shit, det här går ju snabbt. Jävlar vad röd den blir. Here we go, slowing motherfucker. Nice. Okay. Då kör vi då. Crack it in twin. Jag lägger den, börjar med att lägga den. Ja. Vad händer? Vilken jävla... Vad händer? Jävlar vad jag bara slangar iväg. Jag bara började trycka, sen tryckte jag, sen åkte den in. Jävlar vad lätt man kan. Slicea mer, slicea. Ja, slicea den som att... Alla ska ha joj. Oj, det luktar bränd bastu här. Bränd bastu. Jävlar vad den kuttar. Frakta fingrarna alltså. Fattar du hur lätt du kan slicea av ditt finger? Ja, alltså den där ska inte komma nära någon av oss fingrar. Men det var underbart, en underbar känsla. Nu jävlar ska vi brassa på den här rackaren. Det här är som dildo, det är ingen riktig snopp. Och den är gjord av plast, så att jag tror det kan bli jävligt magnifikt faktiskt. Ja, men det tror jag också. Det här kan ju göra ont i en själv att se på. Det kan absolut göra. Vår kniv har så blivit... Så vi vädjar känsliga tittare med ett ollon att eventuellt stänga av. Jag tror vi behöver bara tippen alltså. Jag ska bara kutta lite. Ja just det här är bara för ollonet. Men jag ska göra den lite extra varm då, se vad som händer. Och jävlar, den kommer ju fan börja droppa här. Nu är den glödande. Nu är det som jävla glödande. Okej, det kan bli bra. Nej vänta, ta det lugnt med. Vad sjukt. Nej vänta, det ryker för mycket. Vad sjukt. Nej, det ryker inte alls för mycket. Vad jag drar alltså, det är läskigt som fan där. Man ska inte annars in där. Nej, inte sådär mycket. Tror inte man ska annars in där. Softa nu. Det är för tjock rök alltså. Går det att göra det? Ja, absolut. Den skär igenom som smör. Ja, den är fortfarande. Då har vi deformerat snoppen. Fan vad läskigt. Ja, jag var sjukt. Fan läskigt, det ser ut som laxfilé. Då var det dags för en liten avokado vi ska testa. Mm, precis, vi får se om den lyckas ta sig igenom hela vägen genom avokado. Genom stjärna och allt kanske. Ja. Då kör vi. Smäller vi igen. Stjärna. Det är som laser det här. Då kör vi. Ja. Okej. Okay. Och sen... Right through the avokado. Oh. Jag tror vi missade kärnan. Ja, det gjorde jag. Oj. Vi tar det här rakt igenom. Den åkte igenom kärnan. Rakt igenom. Det är perfekt. Kärnan, den åkte igenom kärnan. Vad fint. Kolla vad fint det ser. Ser du fint det där ser ut? Vänta nu. Rakt igenom kärnan. Jävlar. Där kärnan. Ja, vad sa du? Oj. Jävlar vad fint. Det vi har framför oss nu är en GoPro Hero 4. Den här rackaren tänkte vi öppna upp, kolla om den klarar av 1000 grader kniv. Och nu är den jätteorange och fin. Ja, jag tror vi behöver inte, det är inte så. Vi kör då. Nu kör vi. Ja. Den går, ja det är första lagret. Trycker du på lite det? Ja, jag trycker. Jävlar, nu händer saker. Ja, låt den... Man ser hur det bara boilar. Värmen går rakt in i GP'n liksom. Ja, jag tror vi behöver lite mer hit alltså. Ja, men det kommer här. Jag får så här tvångstanke att jag vill bara sätta mitt finger och bara slice. Fan! Okej, testa nu. Då kör vi, bröd. Direkt. Hacka lite så här, som att du hatar GoPro. Jag kom på det, kan inte det spruta ut någon sjuk gas från den här? Ja, det är mycket möjligt. Gasbro. Okej, GoPro, det hände inte så mycket faktiskt. Okej, det vi har framför oss nu är en liten trolley burger. Det är en sån liten god godishamburgare. 1, 2, 3 och... Oj. Right through the burger. Jävlar vad det ryker ändå. Ja, men det där är bra ryk tror jag. Det är en bra sockerryk. Jävlar den bara slicer rakt igenom. Får smaka av då? Absolut. Nej, det är en massa plast och grejer på den här nu. Hur smakar det? Ja. Nu ska vi testa på att det är så här en klämtutte. Med någon vätska i, så jag har ingen aning hur den här vätskan kommer reagera. Ja, det är någon läskig sås i den där. Ja, då är vi dags. Jag flyttar mig lite så bara ifall det behöver någonting. Nu kör vi rakt igenom. Rakt igenom bröstet. Jävlar, vilket konstigt. Är det vatten i den där, vad är det? Jag vet inte, det är spruta i alla fall. Och det här jag fick det på mig. Nej, stackars lilla bröst. Det vi har framför oss nu är en apelsin som jag ska testa att latcha på. Smärk. Apelsinen möter sin mästare. Vad det luktar apelsinmust alltså. Där är vi igenom här. Oj. Vad det luktar. Oj, vad det luktar. Ja, det luktar kiss och apelsin. Vad det luktar kiss på något sätt. Det luktar kiss och apelsin. Det luktar
Fast ändå gott. Ja, så, faktiskt. Ändå... Det är ändå så här apelsinjuice. Ja. Alltså. Nej, så här. Det luktar så här om man häller apelsin på en bastu. Det har jag testat. Det luktar exakt så här. Ja, det här är bastuapelsin alltså. Ja, då har vi ett kindersin som vi ska ta oss igenom. Ett kinderägg ska vi alltså stycka. Precis. Så vi kör. Så där är vi redo för kinder. Då kör vi kinder. Och jävlar, det kinder börjar brinna. Det var lite konstigt. Det är ju ägg här emellan, nere ju. Akta, akta, nu så att det inte... Nu brinner det, nästan. Jag kom inte igenom helt. Leksaken och allting. Åh, fy fan vad det luktar konstigt det. Vad var det i det där? Läck av det här. Det är Staffan Stalledräng, ja. Ska vi köra här? Jag måste lägga mig ner. Ja, det här är livsfarligt verkar som. Sist men inte plastigast. Eller men plastigast. Sist men plastigast så har vi en liten, också så här grej man klämmer på. Och jag tror att det här kan vara jävligt brandfarligt. Ja, så där. Och hoppas att det här skiter inte börjar brinna, då kör vi. Ta det lugnt nu, Bulan. Ja. Oh, fy fasen. Åh, jävlar vad mustigt. Åh, jävlar i helvete vad kul. Åh, jävlar vad hjärnan bara. Stäng av nu. Åh, va? Och kolla hjärnan. Va? Det blir bara ketchup alltså. Hur den nicknas ut. Vad är det ens i den? Det har inte ens runnit nu, rinner ketchupen ut. Åh, det är någon slime, farbror slime i det där. Vad sjukt. Men kniven släcktes fort ju. Ja, jo. Hur luktar det? Oj, vilken rolig hjärna. Åh, jävlar vad roligt. Ja, vi tyckte det var roligt att testa på det. Det tyckte vi. Däremot så känner vi oss alla lite halvunderliga i hjärnan nu. Ja. Vi har någonting så mycket konstiga gaser känner jag. Så att, ja, vi har fått till så mycket konstiga ämnen, tror jag. Ja, absolut. Men det gör vi gärna för er. Så att vi ses nästa video, så ses vi. Nästa video.